Det har jeg. Hva sier han? Nei, inte mer än att han är ber om ursäkt till alla som har berört av händelsen igår och det IFK supportrar, spelare, ledare, Frölunda supportrar och allt liksom. Det brud på regler och så är det. Mm. Hur ser du på det han gjorde? Ja, det kan inte försvaras, absolut inte. Även om han är en jättegod kompis av mig och så är det fortfarande brud på regler och ja, det sånt gör man inte på en fotbollsplan liksom. Det är en grund till att man har vakter och sånt som passar på liksom, men ja, skjedd har skjedd och vi har sett det tidigare i andra matcher också, så ja. Vad tänkte du när han kom fram till spelargången? Nej, jag var ju ganska chockerad och frågade vad det som händer. Vad gör du liksom? Får jag ett svar som gör att vi både bryter ut i med ett smil och skrattar lite. Men ja, utöver det så säger jag bara okej, kom där hem liksom. Och sen när vi pratade efteråt och då ångrade han och bara fan, det är ju egentligen idiotiskt gjort av mig. Men det är lite hockeyhumor kan man säga. Mm. Är ni fortfarande kompisar? Ja, det är vi absolut.